Vi har startat upp ett projekt på Länsstyrelsen i Stockholm som heter Kundfokus, förenkling och samsyn. Och det är ett tvåårigt projekt som vi driver tillsammans med LRF. Och i projektet, fokus för projektet är både kontrollsidan hos oss, både när man tittar på djurskyddskontrollerna och även jordbrukarstödskontrollerna, men även livsmedelskontrollsidan. Och beroende på hur intresserade kommunerna är av att delta i det här projektet i länet så kan även de vara med i projektet. Och fokus för projektet är ju då kan man säga tre områden, och där ser vi att vi ska titta på bemötande och dialog då mellan våra företagare i länet. De företag vi fokuserar på är ju då lantbruksföretagen och de livsmedelsföretag som är i direkt anslutning till ett lantbruksföretag. Och vi kommer ju då titta både på området bemötande dialog, och så tittar vi på hur man kan göra det enklare för företagen när det gäller förenklingar helt enkelt. Och så även hur vi tittar vi på samsyn också kring kontrollerna, både vad gäller på länsstyrelsen men också gäller kommunernas kontroller och även inom hos oss själva på länsstyrelsen. Varför ser ni att ett projekt av det här slaget behövs? Ja, vi såg det när vi i samband med att vi tog fram livsmedelsstrategin, så kom de här frågorna, upplevde de väldigt tydliga. Vi hade ju en del, vi tog ju fram en nulägesanalys inför vårt framtagande av den regionala livsmedelsstrategin. Och då såg vi att för företagen i vårt län så var det här viktiga frågor att jobba med de här frågorna. Så vi hoppas ju på att det här projektet ska både kunna leda till ett främja företagandet i länet, men samtidigt också att vi får en högre regel efterlevnad när vi sitter på livsmedelskontrollen och djurskyddskontrollen. Mm. På vilket sätt skulle det kunna bidra till att stärka företagen? En del i att skapa ett bra företagsklimat i länet, det är ju både det här att skapa förtroende mellan företagare och oss som tillsynsmyndighet. Det är en del. Sen så tror jag också att det hjälper företagen, just det här som vi säger då, att som man säger, lätt att göra rätt, att det ska vara enkelt att följa de regler som finns uppsatta för företagen. Och sen så tror vi också att det är en annan fråga som också är väldigt viktig, som är kopplad till rättssäkerhet. Det är ju den här att det finns en tydlighet och transparens kring kontrollerna och tillsynen, så att det är lätt för företagen att förstå vad som krävs av dem.